Avsnitt 23 av En nyckfull kvinna del 3, Hustrun. Detta är en librivox inspelning Alla librivox inspelningar är fria, public domain. För mer information eller för att bidra gå in på LibriVox.org. Inläsning Lars Rolander. En nyckfull kvinna del 3, Hustrun av Emily Flygare-Carlén. Avsnitt 23, kapitel 25 fortsättning av Asmodei hemliga krig. När Helmer kom ut på gården träffade han Mörnborg, vars ridhäst stod sadlad. Men då grosshandlaren fick se det dystra uttryck som ingen behärskning förmådde utplåna från Helmers ansikte, gick han rakt emot honom och sa i den mest öppna av vänskapsfulla ton under det han förde honom något avsides ett ord, käre Helmer, jag har sett olyckan i bladet, din spannmål har gått förlorad, du är i förlägenhet, sådant är vardagssaker för oss affärsmän av profession, men olika för den som blott gör enskilda affärer. Nåväl, broder, jag fodrar såvida du icke vill förolämpa mig, att du ger mig ditt fulla förtroende, ty var säker att i sådana här förhållanden kan du ej få någon mera erfaren rådgivare, och ingen kan heller uppriktigare Önska att tjäna dig. Detta språk kunde ens dig motstå. Det måste vara dikterat av en sann och oegennyttig välvilja och utan att ingå i någon detaljerad redogörelse för sina affärer tillstod han att tre månaders anstånd med arendets inbetalning skulle vara honom en vinst av stort värde. Det faller av sig självt att grosshandlaren var färdig att rangera den saken men att han där jämte var ledsen att ej kunna göra Helmer någon väsentligare tjänst, vilket denne avslog. ”Jag tror likväl”, återtog Mörnborg, ”att du driver din grannlagenhet något för långt, när du har en vän som säger till dig, att han utan skada för dig själv kan tjäna dig. Nåväl, jag ser på din min att du är av min tanke. Det skulle likväl ha varit mig kärt att ha tagit med mig minnet av ett så vänligt förtroendebevis oss emellan, då jag nu snart lämnar det trevliga lärkholmen och det värderade umgänget med dig och din älskliga hustru. Aha, särnst, Ernst, och det var honom efter dessa ord liksom hans lungor insypit en friskare luft. Du har då tröttnat på mjölkkuren och jaktfebern? Har du väl kunnat tro, svarade Mörnberg förtroligt, att det varit det egentliga ändamålet med min långa härvaro? Nej, hur läkaren för min hälsa verkligen föreskrev några månaders avsöndring från det trägna affärsliv, vilket jag, då jag undantager mina resor, tillbrakt hela min ungdom och manålder, fanns likväl även ett annat ändamål, som jag efter vår närmare bekantskap ej ser något skäl att dölja för dig. Och detta ändamål? Då du vill skänka mig ditt förtroende erkänner jag att det intresserar mig. Jag var förlovad med en kvinna efter mitt eget val. Hon hade denna förledande skönhet som utmärker fru Werner, och du det kanske ha märkt att hon på mig stundom gör ett störande intryck. Jag älskade min trolovade så högt som en man med mitt lugna temperament förmår älska. Hon bedrog mig. Lyckligtvis gjorde hon det före det tilltänkta giftermålet. Och för första gången under hela min levnad såg jag mig berövad denna spänstighet, denna nerv, som är första villkoret för en duglig affärsman. Jag säger ej att min själ var underkuvad, ty jag brottades med smärtan som en man, men den gjorde dock på mitt liv, mina vanor, min fysik en sådan växelverkan att jag tvangs att följa min läkares råd att i lantlivets enkelhet söka en reaktion. Man skulle dock, sa Helme nästan med ironi, vara frestad att tro att du ej marterats av allt för svåra lidanden Redan då du kom hit förspordes ingenting av själsmarter. Är det då alla själsmarters egenskap att synas på vårt ansikte? frågade Mörnborg i sin vanliga ton, men men så djup genomträngande och man vill nästan säga genomskinlig blick, att Helmer som tyckte sig se in i en ny obekant människas ögon men lätt rodnad svarade. Det är möjligt att känslor finnas vilka förmå hejda till och med själva det spår lidandet eljest kvarlämnar även på den yttre gestalten. Detta är icke blott möjligt utan säkert hur jag blott antager en sådan känsla, nämligen högmodets, men den är nogat att stålsätta våra nerver då sådant behövs. Hur är snart reser du? frågade Helmer avbrytande. Så fort jag hinner fullborda det arbete som upptagit mina månader och dessutom flera timmar av dagen. Även det hade en del i min önskan efter stillhet, Se här, jag har några blad på mig. Det faller mig in ibland, då jag ligger i skogen och gör mina reflektioner, att ha tillgång på en avledare. Nå, vad ser jag? Strödda utkast från resor i Persien, Grekland och Turkiet? Det låter höra sig. Varför är, är dessa utkast redan utgivna? Jag har verkligen ej ägt någon ledighet att ordna mina anteckningar och mina minnen förut. Men under dessa månader har jag levat mycket tillbaka i den flydda tiden, och om ett par, högst tre veckor skall jag ha var fullbordat mitt verk här.” Allt detta sades så konstlat att ej en skymt av dubbelhet eller intrig däruti kunde skönjas, och då Helmer lämnade sin gäst var det med en tvåfaldig lättnad i bekymrens börda. Först och främst skulle han om två högst tre veckor vara befriad från detta dagliga plågsamma sällskap. Han skulle slutligen åter vara ensam med Edith. För det andra behövde han ej oroa sig i avseende på ärendet. Det var mycket, men det farligaste fanns dock kvar. De tre veckorna vore äntligen förflutna, men utan något resultat i avseende på Mörnbörgs avresa. Med utkasten från Persien, Grekland och Turkiet gick det skäligen långsamt, men däremot tycktes det utkast som omfattade Lärkolmen, och vilket kanske herr Mörnberg ämnade för en särskild liten edition, nalkas sin fullbordan. Det skulle emellertid bliva pinsamt att steg för steg följa alla de olika slingringar varigenom man ömsom kryper, ömsom brådstörtar fram mot denna djupa avgrund, som vi i dagligt tal fattar under namn av Katastrof. Att något slags hemligt förhållande på sista veckorna var obane mellan hans gästvän och hans hustru, det kunde hans nu urskilja. Ja, han urskilde ganska väl att, när dagen efter det uppträde vi nyss skildrat angående juvelerna, Edith ett par gånger häftigt reste sig upp för att utan tvivel kasta sig i sin mans armar. En lång magnetisk blick från Mörnborgs svarta ögon liksom fängslade henne kvar på stolen. En enda visshet upphöll ännu Ernsts mod. Det var icke kärlek, Edith älskade ej Mörnborg, men en lika fullkomlig visshet var den att hon behärskades av honom. Hade det länge varit så, därpå kunde han ej giva sig något svar. Skulle det länge förbliva så? Därpå svarade han ett fast nej, Typenningar till arendet måste han skaffa, varhelst han tog dem, och sedan detta tryckande band i mera fanns på grannlagenhet, skulle han öppet tala till denne man och... Men åter ryste han tillsammans för detta vidrörande. På vad sätt hade Mörnborg förorättat honom, då det gällde att förklara denna omständighet? Från vad håll skulle han, han kunna angripas? Hur kan kunna säga till honom, jag misstänker dig, för vad, det vet jag icke, men jag känner att jag har något att misstänka. Du väcker min avsky, din åsyn sätter mig i tillstånd av inre raseri. Men vad är detta erkännande detsamma som att säga det han även misstänkte sin hustru? Vilken skymf mot både henne och honom själv! Han kunde icke säga det. Här måste uppfinnas något annat. Otaliga gånger under denna tid rönte Ernst bevis på den verkliga och djupa vänskap varmed assessor Werners intresserade sig för sina unga grannar. Den glada Jenny med sitt i grunden så goda och klara förstånd förvandlade sig till en värdig matrona för att i det allvarsamma språk som här hövdes söka rädda Edith från sig själv men ju mera hon i dagen höjde Ernsts ädla uppförande och sällsynta tålamod, ty Jenny var för ofta på Lärkholmen för att kunna föras bakom ljuset, desto mer förbittrades Edith, ty det ännu hennes hjärta att höra Ernsts lov från en annan kvinna. Assessorn återtalade talade med honom angående Mörnborg. Jag vet väl, son att det finns en finkänslighet som bjuder oss att hellre låta våra vänner förgås i sina kval än att stöta grannlagenheten genom att bjuda till att dela dem. Men denna finkänslighet är ej min. Din hustru är ett praktexemplar bland kvinnor och vad jag är säker om i hjärtat en ängel, men även änglar kunna förvillas av Satan och och jag mycket väl ser att du lyckligtvis säger har att befara något som i minsta mån komprometerar hennes värde eller din heder, så vill jag ändå våga livet på att Mörnburg, den inbundne mulatten, driver något hemligt spel. Han bör ut ur huset, ty om han och äger ägare av gården och har rättighet att disponera en våning, så är dock du den som för närvarande är herre här. Han ska ut ur huset, var Helmers korta svar, men det uttryckte en fullkomlig bestämdhet. Helmer hade länge påtänkt en angelägen resa, den han nu även beslutat sig till. Målet för nämnda färd var den ort, där hans avlidne fars forna älskarinna uppehöll sig, omkring 16 mil från Lärkholmen, och enda målet var att med denna kvinna kunna träffa någon överenskommelse genom han återbekommer kapitalet mot lagliga räntan därav. Den 25 september rustade han sig att resa hemifrån, med hjärtat betryckt, men pannan någorlunda molnfri. Edith skulle ej se att han ännu var nog svag att lida vid en skilsmässa, han som hemma var lika mycket skild från henne som borta, ja, kanske ännu mer, ty frånvaron skingrar många skuggor. Vare sig av nödfungen grannlagenhet eller för affärer, så som han uppgav, hade grosshandlaren Mörnberg samma morgon ännu tidigare lämnat Lärkholmen. När Helmers resa, som han på förhand med avsikt omnämnt, blivit fullt beslutad och dag utsatt, hade Mörnberg yttrat att han ville begagna tillfället, då han ändå måste sakna sin världs sällskap, att innan han lämnade orten göra en tur åt Växjö. När Helmer eskled kom in till sin hustru för att giva henne avskyddsomfamningen, någonting som numera egentligen var att anses som en ceremoni, syntes Edith på en gång bliva våldsamt upprörd. Hon brast ut i snyftningar och lutade sin brännande panna mot hans axel, men lika hastigt som denna rörelse kommit syntes den försvinna. Hon ryckte sig häftigt ur hans armar och störtade in i sängkammaren. Livad, upprörd, förvirrad, med en känsla liknande hopp, sprang Ernst efter, men hon hade skjutit regeln för dörren. Öppna, Edith! Jag tror att vi ännu några ögonblick behöver se varandra. Nej, sa hon innanför det, är ett uppehåll som ej känner till något. Du vill då inte öppna? Hon svarade ej. Edit, jag besvär dig, skjut undan regeln, låt mig betrakta dig ännu en gång till det? För att äga minnet av ett sällt ögonblick, du ska ju giva mig en ljuv blick till avsked. Jag kan ej. Lycklig resa, Ernst. Nästan dövad av smärta vände han om. En kvart senare satt han i åkdonet. Mörnborg han hade dröja borta en dag längre än Helmer, som bestämt sin återkomst till söndagen den tjugonionde. Men jäktad av en oupphörlig oro, förföljd av ett enda minne, Ediths plötsliga rörelse och lika plötsliga förändring, reste han både dag och natt. Och så uppfylld var hela hans själ av tanken på hans hustru, att han icke med full sans kunde känna den nya olycka, som drabbade honom, i ett bestämt och återkalleligt avslag från mamsell Hermines sida. Hon ville ej utsätta sig för några trakasserier, ej ens lyssna till några underhandlingar. Gott, sade nästan mekaniskt, dessa motgångar kunna övervinnas, avhjälpas, det trassel och småsaker som lätt reda sig, kunde jag endast reda de övriga. Och det av genom natt och dag, nästan utan sömn och vila, för att komma hem 24 timmar förr. Den vänskaplige Verner skulle gärna ställa till rätta så att ett lån kunde bekommas av lagmannen. Det var påkostande för stoltheten att anlita sina vänner, men här finge varje sådan betänklighet vika. Allt vore rangerat till Mörnborgs återkomst och då man presenterades foro betänkligheterna slut. Här stannades redan lättare. Heden skulle, måste tvinga Mörnborg att äntligen göra allvar av resan och sedan, sedan. hända hade Edith blott behövt denna korta skilsmässa från sin make och minnet av deras avsked för att lära sig känna ångerns må hända när hon såg honom återvända, skulle hon komma flygande emot honom liksom fordom. hända stod och själva den enda sanna lyckan väntande vid hans härd. Han for fram som vinden eller rättare liken en förtvivlad vilken jagar efter hoppet. Slut på 23 avsnittet, läst av Lars Rolander. Avsnitt 24 av En nyckfull kvinna del 3, Hustrun. Detta är en Librevox-inspelning. Alla librivox inspelningar är fria, public domain. För mer information eller för att bidra gå in på LibriVox.org. inläsning Lars Rolander. En nyckfull kvinna del 3 Hustrun av Emily Flygare-Carlén avsnitt 24 kapitel 26 Asmodeus på sista belägringsdagen Klockan var omkring åtta på aftonen den tjugoåttonde september, då Helmer som vid middagstiden återtagit sina egna hästar, vilka han kvarlämnat omkring sex mil från Lärkholmen, i skarpaste trav lette det av mot hemmet. Månen hade ännu icke varit synlig, men vid horisonten tecknade sig en ljus skärtering, som tillät ögat att väl urskilja förmålen, och det första som vid inkörsporten till Alen mötte Helmers blickar var en täckvagn förspänd med tre hästar som stod i skuggan under en grupp av höga almar. Helmer hoppade hastigt ur. Han kunde icke ens bjuda till att förklara den tryckning som sammanpressade hans bröst. För vems räkning väntar du här på detta ställe? frågade han den figur som stod orörlig framför hästarna, vilka denne, att döma av brödstycket som han ännu höll kvar i sin hand, nyss hållit på att fodra. Jag väntar på den som beställt mig, svarade en stadig och stark röst. Och det är? Säg sanningen karl, du talar med den som är herre här och har rätt att fodra sanning. Knöveln må veta vem som är den rätte herrn här, det angår mig inte, men jag lyder den som betalt mig, så står det till med det. Helmer insåg på ögonblicket att detta förhör gagnade till intet. Nej, där framme skulle han vinna upplysning, Kan hända mer upplysning en han kunde ej låta tankarna spela ut, han blygdes och rådnade över att hans uppjagade fantasi så skulle få makt med honom. Hör på, sa han till sin egen dräng som satt kvar på kuskbocken. Du håller stilla här du också, omkring en halv timma. Sen får du köra fram, icke förr. Efter att ha uttalat dessa ord öppnade han skyndsamt porten och gick in i allén, den han med långa snabba steg snart lade. Nu stod han på gården. Utomkring huset var allt tyst och stilla, mörkt i förmaket och salen, följaktligen ingen främmande. Även i Mörnborgs våning härskade samma mörker. Och ändå, denna vagn som väntade! Han gick omkring och trädgårdssidan. Allt var lugnt. Hade icke den kärva skjutsbonden stått framför hästarna där nere i almdungen skulle han trott att hela synen med vagnen varit en feberdröm, vad som helst utom en verklighet. Han hade nu hunnit till husets baksida, fönstren i arbetsrummet vore upplysta, men luckorna ännu mycket tillslutna. Ett par höga jalusier var det enda som dolde det, vilket passerade där inne, men Helmers längd var tillräcklig för att kunna se över jalusierna och smygande sig in mellan den nu avbladade syrenhäcken stod han snart ända in vid fönstret till detta sin kärleks, sin lyckas forna tempel. Se här den syn som mötte hans öga under det hans öra uppfångade orden till den gåta vars lösning han i nära fyra månader förgäves letat efter. Hedit satt i vilstolen med huvudet tillbakalutat mot dess ryggstöd hennes kinder vore sminkade av en hög scharlakansfärg, ögonen glänste av en fosforisk eld och den svällande koralleppen sköt en smula fram över den vita tandraden. Man såg genast att hon befann sig i ett av dessa exalterade ögonblick, varav det tyvärr fanns så många i denna kvinnas liv. Nej, sa hon till Mörnberg, som stod framför henne med den trygga hållningen hos en person, vilken anar segens annalkande och just därför aktar sig att genom något slags häftighet bortskämma sina fördelar. Nej, jag säger er att allt detta är avskyvärt, att jag varit brottslig som avhört er och att ni aldrig inför Gud kan ansvara att ni lett mig till denna brand. Om jag varit brottslig, svarade han med mjuk intalande röst, är det väl ni min fru som bör förebrå mig att jag handlat i ert framtida intresse och det är fåfängt att nu förneka vad ni så ofta för mig erkänt, att ni har stunder av ånger, stunder då ni önskar er fri från detta band. Ja, detta har jag erkänt, men genom vilka medel har ni tvungit mig därtill? Jo, genom sådana som ni visste skulle inverka på min karaktär. Ni är sträng mot mig. Ack, att jag varit det, att jag är lyssnat, till de karikerande målningar ni gjort av mitt husliga liv, detta liv som var så himmelskt skönt innan ni kom hit och som ännu varit det om ej ni fyllt mina öron med era giftiga färgrika jämförelser mellan min inskränkta tillvaro så som hushållerska och en man, den där icke ens fattar de oerhörda offer jag gjort för honom, och den tillvaro av glans, njutning och värdighet som i förening med min mors förlåtelse och kärlek väntar mig om jag bi, bi. Rösten svek henne. Hon kunde ej uttala dessa sista ord. Om ni, inföll Mörnborg med en ton liksom han uttalade den enklaste saken i världen, bifaller till er egen lycka och beslutar skilsmässa. Vad var det? utropade Edith, i det hon hoppade högt från stolen. Ett buller! Inbildning. Jag ska ändå se åt. Mörnborg gjorde ett hastigt slag genom rummen ända ut i förstugan. Återkommen blickade han genom fönstren men såg intet. Det var blott en villa. Ja, mumlade Helmer som i detsamma med spöklika anletsdrag reste sig upp ur buskaget. Det var blott en villa, men likväl betalte jag den nog dyrt. Min gud, vad jag blir rädd återtog Edith med låg darrande röst. Jag tyckte mig känna hans närhet, om han kommer hem förr, henne han sagt. Ja, då skulle ni åter förlora kraften att besluta och åter er behärskas av detta stenbeläte. Jag svär att det endast sker av vana. Kärleken är slocknad. Nej, nej, In till mitt sista andedrag blir han för mig den enda. Han, utbrast Mörnburg med våldsamt undertryckt rörelse, han som icke har mera känsla för er än att han i trots av den påfallande förändring han skönjer hos er och som skulle göra en annan man vansinnig, har fattning nog att tänka på sina lumpna affärer. Sök ej att övertyga mig om detta, om jag aldrig blir övertygad. Han älskar mig ännu, oaktat mina fel. Ja, då han reste, o, oh, det var så nära att jag förrått allt måste jag kasta en reglad dörr emellan mig och honom. Jag hade styrka att neka honom en avskedsblick. Vad jag var brottslig! Jag visste att ni skulle komma åter från detta möte och... Och för de där ömma fraserna som det behagade honom att framkasta var ni genast färdiga att glömma de anklagelser ni haft anledning att göra över hans sköld, hans oförmåga att uppfatta er och i evigt ska han äga denna oförmåga. Hör mig nu! Jag har noga genomskådat denne man, sammanvävd av förnuft, lugn och hederskänsla. Sådana personer är ganska bra på de underordnade platser som vanligen tillfalla dem, men deras medfödda gömhet, vilken hindrar dem såväl ifrån att höja sig till yttersta värmegraden som att sjunka ner till fryspunkten, håller dem beständigt i detta tillstånd av passivitet, som är totalt oförenlig med en stor passion en sådan som ni, min fru, med er eldsjäl är skapad att väcka hos en man, som själv har en själ av eld. Han tystnade och riktade de dunket glödande ögonen på sitt offer. Suckar hävde i ditt bröst, hon svarade ej. Nåväl, återtog frestaren i en något mer deciderad ton. Låt oss ej längre förspilla denna dyrbara tid, som troligen aldrig mer skall återkomma. Redan en hel vecka har ryttmästaren legat i Växjö. Jag skall snart ha anförtrott er i hans vård, och när ni åter befinner er under er mors beskydd och med henne långt på vägen till det tjusande Italien, där jag är er till mötes, då, jag bedyrar det, återtager ett sinne hela sin bespänstighet. Ni känner er lätt som en fågel vilken sluppit burens fängelse, ni förvånas över att ni en tid vill att bära dessa fjättrar och ni glömmer denna er fantasis nyck då ni finner er övergjuten av er mors sälla och tacksamma tårar. O, oh, vad jag lider! I tonen av detta utrop röjdes Ediths hela obeslutsamhet. Det är därför att ni äger så sensibla nerver, lidandet sitter icke i själva hjärtat, ty om ni så som ni tror älskade er man, ack så ni kan förvilla er själv. Han höll upp liksom av medlidande. Vad är det ni vill säga? utbrast hon med en vild blick. Jag vill endast fråga er om ni under första månaderna av ert äktenskap kunnat höra någon tala om skilsmässa från er kärleksförgudade föremål utan att ni med förakt och stolthet stött bort henne rådgivare och genast ilat i er makes värnande famn. Det är sant, suckade hon halvkvävd. Men har ni ej tvärtom lyssnat till de ord som vänskapen och förnuftet talat? Har ni haft den mest vådliga hemlighet för er man, en hemlighet som ni avhandlat med mig, medan han för er blev allt mer och mer en främling? Jag frågar er om detta varit tänkbart ifall ni älskat där kärlek finnes kunna inga intriger existera emot det älskade föremålet. Åh Gud, å Gud! Begriper ni nu äntligen att er så kallade känsla är den sista uppflammande gnistan av en lyseld, vars alla övriga gnistor redan slocknat? Vilken avgrund ni öppnat för mig! På Edits ansikte syntes det högsta själskval. Det är ej jag som öppnat den. Icke förmår jag hjälpa att er hjälte i ägde de egenskaper som vore erforderliga att låta er älska martyrskapet under hela er lednad. Detta är nu något som ej kan hjälpas. Återstår att betrakta hur ert liv skulle bli om ni stannade kvar. Den unga kvinnan gjorde en rörelse liksom för att hejda honom, men han fortfor. Jag upprepar vad jag förutsagt er, att det närvarande kan anses så som ett himmelrike mot det som kommer, då denne man fullkomligt fastfrusit i sina triviala vardagsgrepp och ni era kokerska och husmorsolägganden. Ett enda missväxtår eller en boskapssjuka kan i grund förstöra hans affärer. Lägg här till att sedan förhållandena kommit till närvarande punkt, kärleken aldrig mera kan uppblomstra, att er mor gör er arvlös, om ni ej bifaller den föreslagna skilsmässan, och att ett liv fullt av ånger, självanklagelse, av dödande enformighet, kanske av nöd, elände och ömsesidig förbittring är vad som väntar er. Jag förgås i dessa strider! Se här, Mamsel Octavis brev som Linden medförde. Läs det! Jag förmår ej. Skall jag? Edith gav ett stumt svar. Mörnberg bröt förseglingen och uppvecklade brevet. Det lydde:" Förlåt, nådiga fru, att jag vågar teckna dessa rader, men de är dikterad av medlidande för denna stolta och självbehärskande kvinna, från vars läppar ingen klagan kommit sedan hon förlorat sitt hjärtas styrbaraste juvel, men vars tankfulla blick, vars tysta steg tusen gånger mer än ord, vittna om hennes inre lidande, det utslag hon givit, skilsmässa, förlåtelse eller arvlöshet och evig söndring, kan väl det kallas strängt om man betänker hur djupt hon blivit kränkt. Hon sade mig igår, jag skulle ej av Edit detta offer, om jag icke vetat att det numera i själva verket ej vore ett sådant, sedan hennes äktenskapsfrid redan blivit störd och hennes kärlek flämtar i den sista kampen, ty jag tager för avgjort att den så gör, när hon så tillbett sin avgud, nu under hans ögon förtror sig åt en främling. Ingenting, tillade hon, för således numera fästa henne vid denne man, som, jag har en hemlig övertygelse därom, icke ska känna sig för olycklig vid brytningen av detta äktenskap, vilket, om det fortgår även för honom, blir en tryckande börda och med sin vackra stolthet skall han ej, en minut sedan Edith flytt till sin mors hus, draga skilsmässan i betänkande. Om han haft en vacklande karaktär skulle detta steg ej kunnat vågas. Min enda önskan är att ingen falsk hederskänsla måtte hindra honom från att antaga de fredsvillkor vilka skulle trygga hans framtid. Ifall Edith, så slutade hon, varit mor, så hade jag icke vågat detta förslag ty jag tror ej att hon skulle ha varit gått in på att lämna sitt barns fader. Nu däremot kan hon utan motsägande strider taga detta steg, så framt hon anser det löna mödan för återvinnandet av sin mors kärlek och en dotters fulla rättigheter. Nog, har bröt nog, nog! No. Mörnborg hopvek brevet. Jag ser, sa han med en röst, vars otålighet han med möda tyglade, att er sista villrådighet är besegrad och dröj ej då, vagnen väntar. Vart förspilt ögonblick är våda. Vagnen? Vad har ni redan? Allt är färdigt. Nu är i tid för ett eviga vacklande. Ni väntas ju av en broder. En broder? Ah, honom känner jag väl. Men säg mig, finner ni riktigt själv bra förnedrad av den roll ni här spelat? Hur kunde vänskapen för den er så kallade ungdomsvän, min svåger, förmå er att åtaga er hans kommission, till det dock han och er gamla bekanta mamsel Octavi, som genom sin förenade skicklighet fört mamma på de tankar som nu burit frukt. De båda hade dock sina intressen, som jag begriper, hämnd och sjuka, men ni, jag har förut, jag erkänner det, känt mig till en viss grad behärskad av er, men nu åter, det säger jag er öppet, förraktar jag er, till ni har handlat blott för att verka det onda. Tror ni det? svarade Mörnborg och ifall han hastigt avryckte en mask från sitt ansikte kunde förvandlingen ej var blivit större. Hans svarta hår tycktes ordentligt resa sig på ända, hans nu icke dunkelt brinnande utan häftigt flammande ögon började återkasta tusentals gnistor på Edith, som instinktsmässigt drog sig tillbaka. Hans bleka, bronserade hy kopparfärgades av det heta blod som brann i hans våldsamt spända ådror. Och i det han störtade till den unga kvinnans fötter till han i vild inspiration, ”Nej, se mig nu i min verkliga gestalt, endast därför har jag lånat mig åt andras intressen, att de gagnade mitt eget, då jag ägade av nyfikenheten att se er och uppmanade lindens böner att granska er husliga ställning, beslöt mig för denna resa, hade jag, det jag inför Gud, ingen annan avsikt än den att under några månaders vila från affärslivets språk få uppfriska mig med ett av dessa lätta galanterier, vilka hittills varit det enda offer som jag kastat på kärlekens altare. Herr Mörnborg, dessa bekännelser, vet ni ej att de förolämpar mig? Nej, nej, och hålla ingenting som kan förolämpa er, hör mig blott jag vill inte höra det nog. Det är inte nog. Ni måste höra mig sedan jag en gång börjat tala. Jag har behov av att visa er, som trott er älska, vad kärlek egentligen är.” Hon reste sig men sjönk tillbaka. Ingen Ingendera hörde hur vid denna hennes rörelse grenarna ute skakades av de konvulsiviska ryckningarna i den hand som omslöt dem. Jag såg er, Edit, ni väckte icke blott passion inom mina sinnen, ni väckte denna gudagnista, vars tillvaro jag, järv tvivlare, alltid förnekat. Ni la min själ, mitt förnuft, min tanke, mitt liv i era bojor. Då, förstår ni mig nu, beslöt jag att känna andra. Till fri, oberoende, adlad dom med en rikedom, som för mig lätt öppnar alla utvägare till världsligt anseende, om en kärlek vars omätliga djup ni skulle darra vid att skåda, kunde jag sedan ni blivit fri sträva efter er hand. För detta enda mål handlade jag lågt. Vad betydde det? Jag bedrog och förrådde er man. Vad betydde det? Jag smög mig in i ert paradis och bortblåste blommorna. Vad betydde det? Intet, alldeles intet. Det var ju för min kärleks skull som jag blev en förrädare, en bedragare, en frestare, om ni så vill, en djävul, och den som ej älskar så, att han för sin passion kan uppoffra både sitt samvete, sin heder och sin själ, man andra ord, allt utom livet, vilket offer skulle beröva honom förmågan att njuta frukten av sitt utsäde, den förstår icke det mysterium som ligger i kärleken. Arma Edith, Hon var tjusad, bländad, berusad. Sådan tolkning på passionen hade hon ej förhört. hur matta hade ej Ernsts ord, även i deras kärleks varmaste dagar, varit mot dessa. Se, tillade Asmodee värdige representant, allt detta för en stor lidelse, men vad är ändå det mot den behärskning jag ådalagt, i det jag visat en hyllning så öppen? att er man ej vågat beklaga sig, att ni ej själv anat i helvetiska kval jag utstod. Då jag såg era blickar vändas mot honom, denna levande mekanism. Ha, Edit, ni hör mig, jag ser att ni förstår mig. Vågar ni nu tryggt anförtro er åt en man, som har sitt ansikte, sin vilja, sin besinning, själva sin röst i sin makt? Jag begär ej ett ord av er till svar, ty det skulle nu förnedra er och hör, i hur jag själv kan bli en djävul, vill jag dock er alltid dyrka serafen. Således, glöm detta sista, återkom till det första. Låt mig, en vördnadsfull vän, er ödmjukaste tjänare, få föra er till den som världen givit till er närvarande naturliga beskyddare. Ni tiger. En stråla av djärv förhoppning blixtrade upp i Mörnbörgs öga. Ni föraktar mig längre? Ni bifaller? Nej, svarade hon, jag föraktar er icke längre och, och jag bifaller. Några minuters tystnad inträdde. Över det gulnade gräset där ute ilade snabba steg. Förstugdörren och salsdörren gled och lätt upp på sina gångjärn. Ännu låg Mörnburg på knä. Han betraktade den sköna kvinnan med avguderi. Härst! stammade hon. ”Ah, ingen tanke mer på honom. Han ska trösta sig med nödvändigheten och aldrig ens söka er att återvända. Han ska gå ännu längre!” yttrade i samma stund Helmer, uppkastande dörren från förmaket. ”Han ska befria er, ärefientlig från de besvär ni vill att åtaga er. Vid dessa ord stötte han med ett enda tag av sin kraftfulla hand, Mörnburg, som hastigt upprest sig och liksom för att skydda Edith ställt sig tätt vid hennes sida, våldsamt tillbaka. Och själv föra denna av sin plikt förgätna kvinna från det hem hon ärnat att övergiva. Se, här ligger ju allt i ordning. Fort, ta på dig kappan! Hästarna vänta! Det låg en så fruktansvärd köld i Helmers hela väsende, att Edith halvdöda fasa ej vågade göra den ringaste invändning. Och Mörnberg som såg ändamålet vunnet, ty om hela denna scen varit tillställd kunde den aldrig i hans helvetiska beräkning fått ett lyckligare slut, nu var då all återgång omöjlig. Mörnberg insåg att han ej hade något vidare att göra än att avlägsna sig med det lagrar han skurit. Och han avlägsnade sig utan ett ord, just ej av feghet utan emedan hans roll så komplett var utspelad, att han ej hade en bokstav mera att tillägga. Varför skulle han dessutom uppreta en människa, vars lycka han krossat? Vad han gjort hade skett för hans kärleks skull, hans kärlek kunde ingenting vinna genom att bringa denna förtvivlade man ett steg längre. <tryk> – Ernst, Edith famlade mekaniskt efter sakerna, dessa kläder ligger i framme av beräkning. Jag kom nyss från Svärdsnäs. Jag visste dig då, jag visste dig, O oh, Ernst, jag visste dig. Tyst, svarade Ernst med en så hård och befallande röst, att den darrande Edit sjönk ned på stolen. Det svindlade för hennes ögon, det susade för hennes öron. Det var väl en dödskamp som pressade ihop hennes hjärta. Varför fick hon då ej dö? Härst! Härst! Han hade redan fattat klocksträngen och ringt. Barbro kom in. ”Hjälp frun, men öppna ej läpparna till en enda fråga. Jag går förut.” Men när han hunnit till dörren uppgav Edit ett sönderslitande rop. ”Förbarmande, förbarmande! Jaga mig ej ifrån dig! Jag vill ej mera härifrån!” ”Lika mycket vad du vill. Du ska härifrån!” Han skyndade ut. Friska hästar förspändes, allt var i ordning. Där inne rafsade Barbro tillsammans allt som nödigt var att skydda hennes unga matmoder mot nattkylan. Några ombyten linnen och kläder kastades i en koffert. Men under allt detta stod Edith som en bild och lät hantera sig som en sådan. Är det färdigt? frågade Helmers röst utanför. Det. Dock var väl denna röst hans? Man kunde I tro det. Barbro svarade ja, och i nästa ögonblick satt Edit i den vagn vilken skulle föra henne från detta hem som sett hennes kärleks sköna och heliga lycka blomstra, borttvina och dö. Till farbror Janne, han är troligen nu hemma, var Ernsts ord då han slog igen vagnsdörren. Därefter intog han själv kuskbocken och denna resa som Edith in i sista sekunden hoppat sig skulle bliva av började nu. Nästan sanslös sjönk hon tillbaka i vagnen. I tvänne dagar gick färden framåt utan att Ernst talade ett enda ord till sin hustru, utom dem som vore nödvändiga för att tillkännagiva rastande och avresa. Edith var alltjämt liksom som en dvala, hon hade gjort ringaste försök att beveka sin make, var gång hon fick se hans ansikte rycktes hon upp ur sin apati, men detta ansiktes kalla stränghet skrämde henne och hon var nöjd att återsjunka i sin domning. Men känsen och livet började återkomma och med dem det förfärliga närvarande, den förfärliga framtiden. Hon befann sig sjuk både till kropp och själ och på aftonen av andra dagen härfor hon en så stor trötthet ett så allvarsamt illamående att hon knappt längre kunde behärska sig. Dock blotta tanken på att tala till Ernst kom hennes blod nästan att stanna, Till denna blick, denna blick och denna dystra, envisa tystnad. En gång måste väl dock tystnaden brytas, vilken deras skulle göra det? Hack blev den ej tidsnog bruten. Det finns smärtor vilka äga den dubbla fasan att vi på samma gång önskar oss dem och likväl söka hålla dem tillbaka. En sådan smärta var den som rörde sig i Ediths själ och ändock segrade kroppens lidande. – Härst! härst! ropade hon. – Av barmhärtighet släpa mig ej längre. Jag förmår ej mer. Stanna var som helst. Strax en liten stund senare höll vagnen stilla. Vagnstörren öppnades. Var är vi? stammade Edith, i det hon kastade en skygg blick omkring sig. På en det varifrån vägen skär av åt Grandalen? Edit var verkligen så svag att Helmer måste leda henne upp för trappan. De kom in i en stor, mörk och tom sal, där ett ensligt talgljus med flämtande veke var det enda som välkomnade dem. Gud i himlen, ropade hon ännu en gång med stapplande röst. Var är vi? I samma rum där vi idag för ett år sedan firade vår bröllopsafton. Slut på 24 avsnittet, läst av Lars Rolander och därmed också slut på Hustrun, tredje delen av En nyckfull kvinna av Emily Flygare-Carlén fortsättning följer i fjärde delen, Moden. Tack för att du har lyssnat.